Jag heter Anders Murman, är medgrundare av Diversify och jag har ägnat mitt yrkesliv åt att bygga och kommersialisera medicinstekniska produkter för cancer, astma och liknande sjukdomar. Jag brinner för att mäta hälsostatus, göra dessa tillgängliga för dig som privatperson och få dig att förstå din egen hälsa bättre. Andelen individer som drabbas av välfärdssjukdomar ökar över världen, tyvärr. Det räcker sällan att bara medicinera symptomen då de flesta av sjukdomarna har med vår ämnesomsättning att göra. Med enkla livsstilsförändringar kan du dramatiskt förbättra ditt välmående. En nylig medicinsk studie från University of North Carolina visar på att så många som 85% av USA:s befolkning lider av något som kallas insulinresistens. Och som i de flesta fall beror på att vi äter eller dricker kolhydrater för mycket och för ofta. Och det gör oss till sist kroniskt sjuka. För att behålla hälsan långsiktigt behöver vi medelålders gå ner i vikt. Och för det kommer det krävas ett antal livsstilsförändringar. Vi rör oss för lite och stressar för mycket, men framförallt så äter vi fel. Oavsett om du väljer en lågkolhydratskost eller periodisk fasta eller tränar extra mycket så kommer det att ta tid. Det tar veckor innan du ser några resultat på din våg eller i spegeln. Därför har vi tagit fram AceTrack. I en utandning kan du direkt se om du har börjat bränna fett och hur mycket. Du får helt enkelt ett kvitto på om din kropp har ställt om till fettbaserad energiförsörjning. Diversify vill hjälpa dig att se på ditt välmående holistiskt, inifrån och ut, från metabolism till EKG. Vill du börja ha koll på om din livsstilsförändring till bättre metabol hälsa har haft effekt, gå in på getacetrack.com. Och du, börja ändra på någonting idag. Den bästa livsstilsförändringen är faktiskt den du gör.